Ja, men det var film- och alkoholromantikspodden. Filmlandsfärjan här igen. Och ja, jag säger alkoholromantikspodd. För jag skulle vilja börja med att knäppa en sån här. Sina, vad det är för någonting? Den Lone Star. Lone Star. Vad har vi på Lone Star? Jag tror att det är ju den ölen som man dricker i True Detective. Exakt! Vad heter han? Rust Cole, eller vad fan kallas. Precis. Vänta en sekund. Din jävel! Ja, men den här gången har Joakim då lyckats smuggla in en enorm jävla kylbag som ser ut av så här mekanisk. Ja, men den fungerar inte. Jag fick låna min moster. Man kan ha någon kabel i, men den var borta tydligen. Men sen den är analog. Skit i den nu. Jag scrollar mig igenom Instagram häromdagen och i flödet så dyker det upp reklam för den här ölen Lone Star. Och direkt så tänker jag, det är ju precis den ölen Matthew dricker i True Detective. Ja. Och jag gick in och kollade vart den fanns. Och det var bara ett 10-15 systembolag i hela Sverige som hade den här ölen. Mm. Och ett av dem råkade vara det som för tillfället låg närmast jag befann mig. Vilket inte ens var här hemma. Så att det förkändes som att jag måste ju ordna det här nu. Och försöka liksom sätta oss in nej, men alltså, ni förstår vad jag menar. Ja. Man blir ju sugen av den anledningen. Helt plötsligt så fanns Matthews öl. Som de ändå gör en stor sak av. Att han dricker. Efter lunch så tror jag han knäpper den. Jag öppnar den. Den är så kall och ja, den har kondens. Och den är liksom så fan. Ja, men jag vill inte att det skulle vara någon sån här dassig skit. Utan jag vill ju att det här kommer till sin rätt så att säga. Så att vi på allvar kan bedöma vad det här är för typ av film. Och kanske tänker jag då också. Försöka genom drycken ta reda på vad är han för typ av karaktär. Vem dricker en sån här öl? Ja, så börja med att det är spännande just för den scenen. Jag har sett den många gånger. Det är en sån där scen som de har plockat ut ur True Detective, säsong 1. Bästa säsongen. Mm, mm. Av någon anledning så är det ju en scen som folk gillar när han sitter där och tar upp en sexpack. Ja. Har inte till och med bett snuten om att ha det redo? Exakt. Att det är ett krav för att han ska ställa upp. Och jag vet att det ser alltid så jävla gott ut. Ja, visst gör det. Det är något med den scenen. Och han öppnar ju bara och dricker ur den. Ja, och man har lagt namnet på minnet. Och jag har inte sett True Detective på... Det är ju en av få serier som jag har sett igen, så att säga. Jag tror jag har sett den 2 gånger i första säsongen. Jag har aldrig sett True Detective. Nej, men då har den något att se fram emot ändå. Mm. Tiden när den kom, då var man ju extremt präglad av den serien. Man levde ju liksom i den på ett sätt man inte gör med någonting längre. Utan att göra reklam, när vi har gjort reklam. Eftersom vi precis har produktplacerat det här ölmärket. Men den finns väl på streamingtjänsten som byter namn snart, va? Ja, exakt. Ja. Mm. Från HBO Max, det är bara Max. Yes, eftersom det även ska täcka in Discovery. Ja, exakt. Ja. Jag är så glad för alla malliga jävlar. Särskilt eftersom jag precis efter att den kampanjen tog slut valde att förnya och skaffa Max. Men de hade ju någon sån här livstidsrabatt. Att man kunde skaffa det under en tidig period så fick man halva priset för alltid. Nej, det blir nog inget mer med det nu när de slår ihop det med Discovery. Mm. Men ni är ju lite ölkännare ändå. Elias har ju någon app, du brukar rigga allting du dricker och så vidare. Så jag har samma där. App vill jag tillägga. Är det sant? Ja, men därför jag undrar, säg något om ölen här nu. Den är en Texas-style lager, tror jag att vi säkert kan säga. The National Beer of Texas. National Beer of Texas. Han är från Alaska tror jag i och för sig i serien, va? Men omdöme tack, vad säger ni om det här? Vanlig lager, skulle jag säga. Kall. Det är inte bra ur att... Alltså, vi skapar inte trovärdighet som ölkännare när man säger... Ja, men hur var ölen då? Ja. Kall. Det kan ju de flesta vara. Men det är ju som liksom... Alltså, dricker du en IPA så kan man ju prata om hur det är fruktighet, bäska, blommighet och sådana grejer. Det är en lager. Ja, men den här är väl ganska... Alltså, sägs det inte också att amerikansk lager... Jo, men det är så Budweiser. Det är ju väldigt tunt, helt enkelt. It's like having sex in a canoe. Yes, it's fucking close to water. Just det, ja, den har jag hört tidigare. Ja. Fyndig. Ja, men det är sånt medelålders man-skämt. Ja, just det. Men jag tycker ändå att så här,
När jag började dricka öl så att säga, då var det ju den amerikanska som lager som ja. Ändå var lättdruckna. Falcon och absolut. Sånt, eller Miller drack jag mycket. Nej, men Falcon har ju mer karaktär och tyngd skulle jag säga än vad den klassiska amerikanska standardlagen har, som man får vara med Bud Light till exempel. Ja, men det var ju Budweiser, när man började precis. Dricka den då kändes det som att man var så här amerikansk ja, och det man var en del av den amerikanska kulturen. För man kände igen den flaskan väldigt väl ja, från filmerna. Exakt, men den är ju liksom, den är ju lättdrucken va? Mm. Men den har ju inte den här alkoholbäskan som kan vara liksom tråkig med den här typen av, för det här är väl fulöl någonstans. Ja, det tror jag verkligen. Mm. Ja, dyr var den inte. Det beror ju på hur man klassar fulöl, men liksom en billig pengar. Exakt. Men jag tycker den har en liten söt touch där på slutet. Ja, jag tycker som det gör att den är trevlig. Ja, absolut. Då går vi vidare. Det finns ju väldigt många drinkar som har blivit kända. Drycker, öl, vad du nu vill, genom film helt enkelt. Mm. Och, Big Lebowski. Exakt, ja. Precis. Men om vi ska ta den absolut kändaste filmdrinken, som inte jag upplever har ett särskilt stort liv utanför just det här filmsammanhanget som den figurerar i. Men vad skulle du säga är den absolut kändaste filmdrinken? Vodka martini, shaken, not stirred. Självklart. Har ni provat den någon gång? Man kan ju inte göra en äkta martini nu för tiden, säger förståsigpåaren. Varför då? För att det finns vissa ingredienser som inte existerar längre. Vad är det som ska ingå i vodka martinin då, förutom vodka och vermut? Alltså det är ju den här vespern annars som han gör i Casino Royale. Ja, men det är en vesper martini, men det är en annan grej. Ja. Men vodka martini, har ni provat den? Nej. Nej, jag tror inte det. Då är det dags. Som ni säkert förstår på reaktionerna, jag bara vill framhålla, kära lyssnare, att Elias och jag är ju fullkomligt oförberedda på det här. Det är torsdag. Ska vi försöka beskriva vad som händer? Vad är det för märke? Okej, Joakim lassar alltså upp ur här. Nu gör vi produktplacering. Men Grey Goose vodka. Väldigt god vodka faktiskt, jag som inte gillar vodka. Och en vermouth. Men du mötte ju ändå Jocke i dörren, väl? Ja, men han sa... missade du det här? Nej, men jag frågade ju cool. Han har även med sig Coop-glas. Ja, det egentligen ska ju vara de klassiska V-shape, men jag hittade bara två av dem. Och vi är tre, så att glasen lämnar en del över att önska, men vi får nöja oss med det här. Ja, men, ja. Ja, för att återigen återgå till historien. Ja, jag tog emot Joakim här på vår inspelningsplats och såg självklart att han hade med sig en stor cooler. Mm. Men som han då väldigt nonchalant sa, att jag har fått viltkött av en kollega. Man kan inte ta en för lätt nu. Vi måste kyla glasen lite. Och du ja. Ja, fast det kändes lite helt orimligt. Men det, jo, men lite ändå. Att Jocke har köpt viltkött av en kollega och gått där. Lite orimligt. Jag skulle ändå ha ställt någon följdfråga. Så här är det också. Han blir ju inte bara med vodka martini och håller käft, utan han lägger ju alltid till en sak i sin beställning, eller hur? Shaker not stirred. Exakt, ja. Och varför gör han det? Troligen för att minska alkoholhalten, sägs Nej, det. För standard är ju förstås att snurra runt den i ett rörglas en för stund. För annars så spär du ut den. Ja, alltså den är ju... Nej, men alltså det är ju... Just den här drinken är ju inte superpopulär, skulle jag säga. Nej. Jag har själv aldrig druckit den, jag har aldrig beställt den, jag har aldrig gjort den själv, och jag vet heller aldrig, jag hade varit med i något sammanhang när den har beställt heller. Men den är ju då lillebror, skulle man väl kunna säga, till världens mest överlag kända drink, som är ju Drajan, ja. Och det här är ju samma grej vad jag förstår, fast man byter ut gin mot vodka då helt enkelt. Så vi kommer göra på det sättet, men vi måste ju göra den enligt James Bonds. Så du har med en shaker helt enkelt? Vi kan inte röra den helt enkelt, utan vi måste ju naturligtvis skaka den för att komma så nära originalet som möjligt. Ja, bartender. Break the seal, double strain. Vi ska faktiskt double strain. Ja, vi ska det. Ja. Jag har ju aldrig druckit den här drinken tidigare, och det har inte ni heller gjort, va? Elias hade inte gjort det, men Jakob hade provat. Nej. Inte vodka martini, tror jag inte. Däremot drajar har jag ju druckit. Ja, drajar har jag druckit, och jag tror att Någon gång, det har man ju absolut druckit. Nej, men någon gång när man var 24-25 och tyckte att det är coolt för att folk tyckte så. Ja, men ungefär så. Jag vet. Kan vi inte också göra så här nu, hörni? Att vi går och hittar någon slags sorl
bakgrundsljud som man skulle kunna smälla in här. Så det känns som att vi befann oss i en mer så här loungeig miljö. Ja, ja, det ordnar vi. Kan det kanske också gå att ordna något royalty free? Kanske lite så smooth jazz. Smooth jazz. Som coming up. Perfekt. Och kanske, det kommer inte lyssnarna märka, möjligen på ett vis att stämningen kanske ändrar. Men jag tycker att det kanske ska ändra ljuset lite här. Mm. För att få rätt vibe. Ja. Jaha. Trevligt, eller hur? Mm. Då så, kära vänner. Ja, vi utbringar en skål här. Skål. Ut på böljande blå, säger vi. Och så ser vi hur en vodka martini smakar. Testa det. Vad fan? Det är en eftersmak av vodka. Det är en eftersmak av vodka. Tjock vodka. Ja. Ja. Alltså. Nej, men den är ju ungefär som man har tänkt sig. Den är inte så. Däremot oliverna var trevliga, va, Jakob? Det ska man gärna ha med också. Jävlar, ja. Men är det någonting, alltså har de bara på, alltså så här. Det, jag antar att det står i böckerna att det här är en dricker. Eller det här, ja, men det tror jag är den där Vesper. Vesper Martini som han uppfinner i, exakt, ja, han i Casino Royale. Ja. Ja. Jag vet inte, och den exakt scenen har de med i Daniel Craigs Casino Royale-film. Ja, exakt. Ja. Och hon heter ju Vesper för 17. Ja, det är därför den ska heta Vesper. Ja, ja, precis. Ja. Vesper, ja, exakt, ja, exakt. Så, för då är det ju det är vodka och gin. Och sen är det någonting som heter Kina Lillet som man inte kan köpa längre. Alltså det tillverkas inte längre. Ja, okej, okay, okay, jag fattar. Så att, och det ger ju någonting med smaken, så att den smaken kan du inte nå nu för tiden. Så det går inte att tillverka. Vad kan, vad kan det här säga om karaktären? Ja, exakt. Ja. Vad för liksom typ av person väljer alltid framför allt annat att dricka en vodka martini? Det är ju någon som tycker om alltså den starka spritsmaken, så att säga. Inga, inga liksom. Inga krusiduller. Nej, nej, inga fruktjuicer eller några likörer eller något sånt där. Utan... Nej, precis. Rakt på sak. Rakt på sak, ja. Nu går vi vidare! Jag trodde det skulle gå hem. Vet du, jag trodde på fullast allvar också att du skulle dyka ner i kylbasen. Du, nästa film. Du har ju redan nämnt en annan väldigt, väldigt känd. filmdrink. En Caucasian. Nah, va? En Caucasian. Nej, du har redan sagt den i podden. Ja, men han kallar den, ja, för Caucasians. Ja, just det. Ja, nu hängde jag inte med här. Jag är lite väl inne i så mitt hantverk. Så tänker du blanda oss Caucasians? Ja, jag tror eller att det kommer göra. Eller som de mera heter White Russians. Ja, för jag vill att du testar den sorten. Och se vad det kan tänka säga om The Dude. Det är en väldigt spännande drink, tycker jag. Jag älskar ju White Russian. Ja, den är väldigt, ja, väldigt är trevlig. Vi ska också säga det att för att vara tydliga med att vi inte springer någon regims ärenden här. Det är ju en amerikansk drink från början. Oh, gud, ja. Där det vita då syftar ju på att det är grädde, ja, mejeriprodukten mjölk, ja, då man väljer. Och, grädde ska det väl vara från början. Ja, precis. Det ska det nog vara i någon slags original. De flesta gör mjölk, ja, ja. Och sen då basspriten, vodkan. Exakt. Och, som man ju förknippar med Ryssland helt enkelt. Exakt. I vårt fall idag så är den ju, som vi redan har sagt några gånger, av franskt ursprung. Sen är ju drycken i sig ursprung, är jag fortfarande av ryskt. Alltså, nej, vodka det, i sig, va? Ja, vodka, ja, det gör det möjligen. Det är klart att det gör det. Det antar jag i alla fall. Det borde det väl. Ja, exakt, ja. Men det här fallet är den ju tillverkad i Frankrike, så att den har i det här drinken har ingenting med Ryssland att göra. Nej. Och heller inte Belarus för den delen. Nej, vi vill heller inte på något sätt förespråka någon support för någon politisk makt i något land. Alltså inte Frankrike heller. Vi stöttar inga specifika. Fy fan. Det kommer låda till. Alltså, fram. För han har, självklart har Joakim packat med sig tumblers. Ja. Alltså låga drinkglas. Är det så här? Alltså det här är det sjukaste jag har. Sletan upp en den flaska. Det är ju tre beståndsdelar, kan man väl säga. Vodka, ju, kalua och något. Exakt, ja. Jag tror vi kör fyra vodka, fyra kalua och sen så toppar vi upp med lite grädde helt enkelt. Mm. Så ska det här nog bli bra, va? White Russian paradoxen. Den ser finast och trevligast ut när grädden liksom ligger på och sakta liksom tränger sig igenom som någon slags jävla lavalampa eller någonting. Men den är ju godare att dricka om man blandar ut så att allting möts. Så att jag tänker att jag gör det bara. Ja, gör det. Mm. Så får ni njuta av att titta. Ja. Men att jag ändå snurrar några varv här i nu. Jesus Christ. Sesta lite choklad över också. Jag alltså, vad fan är det här? Åh, oh, gud.
Nej, jag kommer nog bli lite, jag skojar inte. Jag kommer bli lite onykter. Ja, men det får man bli om man dricker sprit. Jag tror jag redan är lite. Det är ju en vanlig lite, effekt. För jag börjar känna lite i hur tungan snubblar lite, om ni förstår vad jag menar. Nu kör vi lite vitryss här. Nu kör vi en skål, vänner. Skål, vänner. Nazdrovje. Nazdrovje. Svår är den inte. Nej, jag älskar den. Den är ju lite mer, vad ska man kalla det för? Guilty pleasure-aktig. Ja, den. Den är ju lite lättare än vad en vodka martini är. Så ja, det är den. Men jag är ju svag för den här. Ja, ifall jag beställer drinkar ute så är det faktiskt gärna den här, om jag ska vara helt ärlig. Men det är ju också, det är så på ett sätt fånigt att erkänna det, men i alla fall jag när jag beställer en White Russian så är det för att det känns lite så här härligt också för att det är en liten kulturell referens. Ja, absolut. Ja, jag håller helt med. Du känner dig lite popkulturell, ja, så att säga. Ja, fast det är den mest, alltså, som sagt, liksom, den låg ju trea nu på listan över kända. Nu var kanske inte Lone Star är den mest folkligt kända. Nej, men den har ändå en folklig karaktär, skulle man ju kunna säga. Mm, det är ju inte en svår öl på något vis. Nej. Men den går ner sjukt fort, White Russian. Det är svårt att liksom inte bara nästan downa den. Nej, det är ju liksom jättegott. Det är ju en liten dessert. Mm. Men ja. Skål och tack, Joakim, för den här överraskningen. Ja, jag måste också tacka för det här drinksällskapet. Väldigt trevligt, väldigt fint. Vi får väl se vartåt det barkar nu. Ja, nu är vi på en berg- och dalbana utan ett oklart slut. Ja, ja. Nu kör vi, hörni. Skål och hej. Skål på er. Men vi har ju tagit oss till ett litet lyssnartips. Jag vill bara säga, vill ni ha en till så jag bara säga till. Jag vill jättegärna ha en till faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ja. En vitryss är det? Ja, så in i helvete, men jag vill ha en till. Men i alla fall på ett lyssnartips faktiskt, en förfrågan. Mm. Ifrån en trogen lyssnare. Ja, verkligen. En lyssnare som heter Martin Hultgren. Jajamän. Som har kommit med ett förslag på film som vi ska köra. Yep. Och vi nappade. Ja, men vi har också träffat Martin, kan vi ju säga. Ja, otroligt sympatiskt. Alltså, det är alltid väldigt, väldigt roligt att stöta på honom. Mm. Han är en otroligt trevlig person. Ja, så det är väldigt kul att han tycker om våran podd. Absolut. Jag. Verkligen. Vi är jättetacksamma både över lyssningen så att säga och över tipset. Jättehärligt. Och då undrar förstås ni är spänt. Det gör ni inte alls, för att ni vet ju säkert från avsnittsbeskrivningen vad det är. Ja. Men det är ju Super 8 av Joel Schumacher med Nicolas Cage i huvudrollen. Mm. Och skriven av Seven-manusförfattaren Andrew Kevin Walker. Ja, 90-talet hade ju varit ett spännande filmdecennium. I alla fall om man liksom ser det utifrån de här filmmakarnas perspektiv. Mm. Joel Schumacher, ja, jag reserverar uttalet där. Kommer ju direkt ifrån Batman och Robin. Yes. En film vi absolut har avhandlat i den Gud, här podden. Ja. Scener ur ett Batman-skap. Ja, det heter den, ja. Precis. Ja. Så undrar ni vad vi tyckte om den, så får ni, om ni inte har hört det tidigare, så får ni bara gärna backa och lyssna på det i alla fall. Det är ju faktiskt också så att hans två senaste filmer, för att före Batman och Robin så gjorde han ju då Batman Forever. Just det, exakt, ja. Så att han har ju varit i Batman-land. Electric Banana Batman Band. Just det, vi har gjort en avsnitt om den också. Så att det är bara backa ännu mer, så kan ni lyssna på det också. Ja, den först och så blir det kronologiskt och så vidare. Det är charmigt att vi produktplacerar oss själva. Ja, men vad fan, vem ska göra annars? Ja, det är fan sant. Ja, men ja, så här, så Schumacher har ju varit i Batman-land i ett halvt decennium ungefär. Ja, men ungefär. Han har inte gjort mycket annat än att ägna sig åt Batman, Batmanerier. Nej, men lite så. Däremot är ju den här typen av film som Super 8 är... Jag vet inte riktigt varför, men jag kände någonstans att jag vill ta Joel Schumacher lite generellt i försvar, kände jag. Men den här stilen av film är ju närmare. Han är ju avliden nu. Ganska nyligen också, för när vi gjorde vårt senaste avsnitt kring en film som han har gjort, som ju var Batman och Robin, då tror jag han levde fortfarande. Och han gick bort efteråt. Ja, visst gjorde han det. På grund av... Okej.
För att han hörde avsnittet och nej. Jaha, det var så. Nej, men alltså den här typen av film är egentligen närmare. Alla, så att alla liksom filmmedier någonsin, att de har liksom rankat Batman och Robin som en av de sämsta filmerna någonsin gjort. Där rörde de inte ryggen, men när vi började dissekera då... Ja, absolut. Ja. Då var det kört. I så fall är vi väldigt ledsna. Knall och fall med oss i lurarna. Och nu, men nu ska du ju rättfärdiga det här. Ja, nej men alltså den här typen av... filmas den här genren och det här lite mörkare, om vi får vara inne på att säga att det är, ligger ju faktiskt närmare honom, alltså hans övriga filmografi än vad Batman-filmerna faktiskt gör. Han har ju fått sanslöst mycket skit för Batman-filmerna. Mm. Och visst, han kanske inte har varit uppe på, om den nu ska vara en kvalitetsstämpel, på Oscars nivå, men han har ju rört sig mest i thrillerland. Så det tror jag vi pratade om i de avsnitten också, att det var så märkligt då att han gjorde de här otroligt liksom neonstinna, glättiga, ja, exakt. Det hade ju varit mer i linje med, i någon slags stil av den senaste Batman-filmen, The Batman, som ju verkligen, och där David Fincher har använt som referens när man har pratat om den här filmen väldigt mycket. Det är som en Batman gjord av David Fincher. Lite så, ja. Men Joel Schumacher hade ju egentligen alla förutsättningar för att på den tiden göra en Batman som skulle kunna vara gjort av David Fincher. Absolut, och vad jag har förstått så... Och det här så... är ju en film som nästan var gjord av David Fincher, som vi pratar om idag. Så att ja, det, absolut. På något vis är det en slags cirkelslutning här. Nej, men absolut, så är det ju. För att Schumacher tidigare, liksom hans stora, alltså det riktigt stora genombrottet som han slog med som regissör i The Lost Boys, vampyrfilmen. Ja, just det. Med bland annat Kiefer Sutherland. Och sen har Tom Cruise i en av sina första tidiga roller. Eller hur? Nej, The Lost Boys, nej. Ja, fan, vet du, jag blandade ihop den här. Är den The Outsiders, eller? Outsiders, ja, det är Francis Ford Coppola. Ja, men den var väl typ Tom Cruise... Det vågar jag inte svara på. Jag har inte sett Outsiders på 1000 år. Han har också gjort en tidig film. Han ligger med Dennis Denemis mamma i slutet på den filmen. Men jag kommer inte ihåg vad den heter. Dennis Denemis mamma. Jag vet exakt vilken film jag menar. Nej, jag gör faktiskt inte det. Det var inte skådisen som spelar Dennis Denemis mamma. Jag kommer inte ihåg vem det är. Jag kommer inte ihåg vilka som är i filmen. Lea Thompson tror han heter. Vem är det, sorry? Heter hon inte Lea Thompson? Jag får inget ansikte med mer. Nej, okej. Okay. Nej, men är det tillbaka till framtiden, nej, Dennis, mamman? Ja, är det? Nej, det vet jag inte. Jag måste erkänna. Tillbaka till framtiden är en blind spot för mig. Ja, men det är tillbaka till framtiden. Ja, det är det, ja. Ja. Mamma, alltså Michael J. Fox mamma. En av Tom... Ja, som han också raggar på. Ja, sen. Men det, ja, den skådespelaren. Ja, ja. Hon är inte med i bilden längre, kan man säga. Jag vet inte när jag såg henne sist, liksom. Nej. Men hon var ju ganska stor då. Ja, skit i det nu. Skit redan. Nej, men han hade ju gjort den typen av filmer och han hade ju filmatiserat ett par John Grisham-romaner. Hade han ju regisserat då. Still going strong, den författaren, måste man ändå säga. Det ett får man ju alla, lätt påstå. Känner till, men ja. Ingen skulle jag säga har ett ansikte på den här gubben. Nej, det är nog helt sant. Jag var som min mamma här igen, som fortfarande har väldigt mycket litteratur från, liksom, som hon alltid har haft i sina bokhyllor. Och då är det någon författare där som jag inte kommer ihåg vad hon eller han heter. Jag vet inte ens vilket kön det är på individen. Men jag tänker alltid på Jan Emanuel när jag ser författarens namn. Vet ni vilken författare jag tänker på? Jag tror säkert att någon lyssnare där ute kan relatera till den här känslan av att läsa den här författarens namn. Om ni har en mamma som... som läste böcker. Som läste böcker på 90-talet. Okay, ja, just det. Och får säkert vara med i någon slags bokklubb så ramlar ner något ex någon gång i månaden. Nej, jag är faktiskt inte alls med på vem du är ute efter. Nej, nästa gång jag har vägarna förbi ska plåta skicka till dig. Ja, nu går vidare. Inte alls någon så. Men han hade ju filmatiserat ett par sådana romaner. Och det är ju ändå lite, alltså inte som att John Grisham kanske inte är den mörkaste där ute, men det är ju ändå, thrillers, får man ändå säga. Och sen har ju då Schumacher gjort de här extremt barnvänliga Batman-filmerna. Ja, det får man alltså säga. McDonalds Batman-filmer, alltså Happy Meal-filmer. Alltså men det var väl vår teori också, att det var studios som liksom hade honom som gisslan. Ja. Eller betalade honom väldigt bra. Troligen både och, skulle jag ju gissa. För jag för mig, du sa att Schumacher ändå var ett C-tings-fan. Ja, alltså någonstans hade jo, någon men jag har för mig det i avsnittet. Nu vågar jag inte förstås svära på exakt vad jag sa då. Men. Då kan man ju tänka sig att han kanske hade en vision som han tyckte var mer lämplig för karaktären och mediet, så att säga. Och att kanske
de som vill kränga leksaker i Happy Meals hade en annan vision. Ja, men jag har för mig att vi pratade om det lite kort när du säger det, att de tyckte att Tim Burtons filmer var för mörka. Ja, och det var de ju. Alltså, nu upprepar vi oss lite eftersom vi har pratat om alla de här filmerna, ägnat hela avsnitt åt dem. Men även vi kände ju, kan vi väl ändå liksom som en slags konklusion säga, att Tim Burton tog det hela lite för långt. Det är lite i Batman för Returns specifikt. I Batman Returns. Ja. Det är lite för äckligt, det är lite för grovt. Ja, men det är ju inte barnvänligt. Men så här, det här kan vara oklädsamt, men jag har faktiskt lyssnat på våra... Jag lyssnar ibland på våra egna avsnitt. Ja, för att jag tycker att jag. Jag tycker att det känns som att jag umgås mer då. Ja. Så att jag lyssnade väldigt nyligen på det avsnittet. Okej, vad kul. På Tim Burton, när jag var nere i tvättstugan. Ja. Och för att summera lite det du precis sa om att vad Tim Burton har gjort med Batman och hans nivå av obehaglighet, så sa du något i stil med att de har till och med lagt till en liksom bajsrand på pingvinens just pyjamas där vid stjärtskåran. Han har gått dit. Ja, men han har ju ansträngt sig liksom max då i så fall för att göra det äckligaste han kan. Då är det svårt att sälja Happy Meals. Jättesvårt att sälja Happy Meals med någon jävla skräcktroll med bajsrand i arsle. Ja, men om man då istället på 347 typ. Ja. Och om man då istället har Jim Carrey som ändå har gjort i drag. Alltså kommer direkt ifrån liksom Ace Ventura och dummare. Mm. Ja, som vi har tagit upp också i, om vi återigen får promota, i två avsnitt. Men att året, så gå tillbaka och lyssna på Jim Carrey avsnittet. Nej, men året pratar vi jättemycket om honom. 1994, Jim Carrey året. Jag minns också att vi glömde prata om The Mask. Gjorde vi inte det? Jo, vi pratade om det. Vi nämnde inte The Mask, som är en av de mest tongivande filmerna för mig i alla fall. Ja, för mig Jim Carreys karriär. Ja, jo. Så, nu är det ju också bestämt. Vi har ju löst mycket i och med mitt Bond-koncept här som jag presenterade. Som jag kommer att köra på. Men också att vi behöver göra ett Mask-avsnitt snart. Ja. Eftersom vi glömde bort den. Det behöver vi. Och nu är det så jävla länge sedan vi gjorde Jim Carrey-avsnittet. Det är det. Så att det är kan flera år sedan. Ja, det är flera år sedan. Vi är helt andra människor nu. Exakt. Ja, men gladare människor är vi inte. Men andra. Nej, men det som är intressant lite grann i svängen här är att han har gjort de här två Happy Meal Batman-filmerna. Det är verkligen det bästa ordet för att beskriva dem. Ja. Det är Happy Meal Batman-filmer. Och sen då så kommer alltså ett filmmanus som är skrivet av författaren till Seven. Och där får vi pausa lite. Vi har aldrig gjort ett avsnitt av Seven. Och vi har ju aldrig gjort något avsnitt av en David Fincher-film överhuvudtaget, höll jag på att säga. Men vi har ju gjort den här Män som matar kvinnor, The Girl with the Dragon Tattoo-jämförelsen. Ja, den har vi har faktiskt varit i David Fincher-land. Just det. Och jag tycker det finns anledning att återkomma dit också. Absolut. Eftersom David Fincher ju... Det är också en sån där som lever kvar lite från barndomen. Mm. Men han är ju någon slags favoritregissör ändå, måste jag ändå säga. Och Seven är ju en av liksom de bästa polisjagade filmerna som jag kan komma på. Crime thrillers eller vad man nu vill sätta för epitet. Ja, absolut. Mm. Exakt. Verkligen. Och det här är då som sagt samma manusförfattare. Och det är då intressant då att Schumacher liksom har, som då är en thrillerregissör från början, har gjort nästan uteslutande thrillers. Men det är alltså mer en thrillerregissör. John Landis. Jag trodde inte det skulle komma på det. Det är klart, jag vet att John Landis har gjort musikvideo till Thriller. John Landis har vi också pratat mycket om i vårt Blues Brothers-avsnitt. Som jag tror är kanske det fjärde vi spelar in. Så får ni gärna gå tillbaka och lyssna på. Ja, för det har inte så jävla många lyssnare. Nej, det har inte. Så det får ni jättegärna lyssna på. Gör oss en tjänst och lyssna på det. Jag behöver en liten... Verkligen. Needs a little love. Everybody needs somebody to love, så att säga, på tal om det. Nej, men det är ju en ganska skarp vändning här. För att det är inte bara det att manuset är skrivet av författaren till Seven. Utan temat, eller vad man ska säga, världen i den här filmen är ju också den absolut mörkaste sidan av den ändå inte alltför ljusa porrbranschen. Mm. Det är ju ändå temat. Exakt, porrbranschen i sig, även de bästa sidorna av porrbranschen. De mest familjevänliga sidorna av porrbranschen. Om man ska ta liksom den bästa sidan av porrbranschen, så är ju inte den ändå inte bra. Nej. Om ni förstår vad jag menar. Ja, vi förstår precis vad du menar. Men här väljer de ändå att gå till den absolut värsta sidan av porrbranschen. Exakt. Och om den bästa sidan från början är jättedålig, då förstår man ju hur jättedålig. Det är jättesuperdålig
den värsta sidan av porrbranschen. Vart är den bästa, Jocke? Ja, jag vet inte. Om du spontant den ljusaste sidan. Ja, det måste ju vara såna här liksom, som kämar hemma i sitt sovrum. Jag trodde du skulle säga något. Jag trodde du skulle säga något som ändå är återigen en återanknytning till vår podd och tidigare avsnitt. Förlåt. Kan du ta den? Nej, det gör jag inte. Jag har inte gjort ett avsnitt om det. Men du har ju pratat om en porrfilm. Ja, det är självklart att det är en ståndaktig kyrkoherde när Carl Borsén. Det är ju den bästa, det är den ljusaste porrsidan. Som jag gärna vill tillägga en personlig anekdot här som man absolut kan klippa bort. Men där har ju till och med jag fått en kaffemugg av Joakim med den italienska postern till Jarl Borséns, den ståndaktiga kyrkoherden. Ja, jag hoppas att du blir glad. Ja, okej, det här ger ju lite OCD-vibbar. Jag känner att vissa kaffemuggar vill jag dricka på morgonkaffe ur vissa dagar. Lördagskoppen är den behöver drickas. Så när du ska liksom när du hastar i dig en kopp på tisdag morgonen för att hinna till jobbet. Nej. Då är det skitsamma. Då har jag en Simpsons-mugg. Och vänta nu, har du en mugg för varje dag? Nej, men inte så på det sättet. Men jag har någon så här, jag brukar oftast på början på veckan så har jag några Simpsons-muggar. Alltså en känslomässig, nu är det, ja jag fattar vad du menar. Ja, det var det. Men just jag hoppas den. Du inte har en snuffporr-mugg. Jag har inte mycket snuffporr någonting eller men för du att förtydliga. Mår som sämst. För att förtydliga. Åker snuffporrmuggen fram. För att förtydliga. Så har jag ingenting av snuffporr vill jag förtydliga. Vi har inte ens gått in på det här begreppet ännu. Vi har precis nämnt den snuffporr. Alla kanske inte känner till det. Nej, alltså premissen i filmen ska vi ta. Jag vill först att vi bara alla var och en för sig går igenom första kontakten med begreppet snuffporrfilm. Jakob. Nej, jag tror faktiskt första gången jag hörde det är för att jag såg den här filmen. Ni hade ju inte sett den här filmen. Superlott om Nicolas Cage. Nej, men, det hade vi inte. Det skulle jag kunna säga. Ja, men jag har ju alltid varit liksom lite filmnördig hela livet egentligen. Och hade ju liksom goda kontakter med den lokala filmbutiken. Det låter så fel när man säger det. Hur ska du rädda det här? Nej, men min poäng är att när Super 8 kom på VHS. Jag hade lokala kontakter. Med goda kontakter med lokala filmbutiken. I Östra Husby. I Östra Husby. Macken där. Ja, precis. Exakt. Som vi pratar rätt mycket om. I vilket avsnitt är det vi pratar om mackar i början? Och vi går igenom din familjs historia. Det är ju någon gång vi kommer in på mackar. Ja, berättar. Det är Turtles-avsnittet tror jag. Nej, det är mycket senare. Det här. Vi pratar om Circle K-mackar. Ja, det gör vi. Namnbytet och lite sådana. Ja, det är ju nej, det är ju här. I någon inledning så pratar vi om det i alla fall. Så ni får lyssna på alla avsnitt från början och sen se. My point är att när den här filmen kom på VHS 1999. Så eftersom jag gillade Nicolas Cage helt enkelt. Jag var ett Nicolas Cage-fan då. Jag ska inte säga att jag inte är det nu, men jag var det då. Och hyrde den här filmen och då fick kontakt faktiskt med begreppet. Jag hade aldrig talat om det innan, så att jag har faktiskt fått begreppet från den här filmen. Ja, spännande. Mm. Ja, ändå. Så är det. Ja, Elias? Mm. Jag tror under tidigt 2000, 2000, så här, 2, 3, 4 där någonstans. Så såg du din första snufffilm? Då såg jag min första snufffilm. Jag minns vart jag var. Men du såg en snufffilm på riktigt? Nej. Men däremot var det ju liksom, jag minns att det var när internet liksom var i sin linda. Ja. Och man började liksom. Tidigt 00-tal tror jag vi pratar här. Exakt, ja. Tidigt 00. Och man började liksom nås av de mörka krafterna. Av internet. Ja. Att det fanns de här. Fanns men inte vänta, så här. Nu. Jag vill bara pausa lite här och se vilka internetmöjligheter ni hade. Jag är ju lite efter generellt men också kring modern utveckling. Vi hade liksom inget bra internet. Men hur såg ert liksom, hade ni så här ADSL? Ja, tidigt, men så här var det ju i Sorsele. Så var det så här att jag hade ju modem olidligt länge eftersom jag spelade mycket datorspel, jag spelade online. CS mycket. Ja, och då var redan det ju ping. Då var det ju så här, jag hade väldigt hög ping då. Vad betyder det? Det är den här responstiden från att man skickar signal. Okay. Så när man sköt alltså så var det en indikation. Fördröjning. Liksom. Ja, just det. Och det var ju snack om att vi skulle få bredband i vårt hus. Vilken tid då?
2002-2003. Oj! Ja. Tidigt. Det är extremt. Ja, det kanske det var. Jag vet inte. Men det var ju några familjer i byn som hade, de hade T1 och T2-uppkopplingar tror jag de kallade. Ja, det där känner jag igen när du säger det. Det var T2 var liksom, man visste att ju högre T... Ja, nej, fast jag känner igen begreppet du säger. Ja, ja, absolut. Ja, ja. Och då var det ju några som var vars barn, eller liksom barn vars föräldrar jobbade på kommunen inom IT. De hade ju fått så här svinbra uppkoppling snabbt. Ja, T3. Man fick också hyra datorer. Och det var ju en statussymbol då att man hade väldigt många MP3-filer hemma. Så vissa sa att liksom, ja, men vet du, Conny, han har fan i mig 2000 MP3-filer. Jag skojar inte. 2000. Då pratar man ju om sånglåtar då. Ja, eller? Ja, ja, ja. Utan inbördes liksom rangordning. Ja, det var bara det var inte smak. Det inte MP3. Nej. Han hade 3000 låtar. Ja, han hade låtar. Motsvarande också CD-skivor pratades ju om ibland också. Mm. Men då var det ju där att det var ju en statussymbol att ha snabb uppkoppling. Och jag minns ju dagen när vi fick bredband hemma. För det var ju en, de hade liksom, det var en jävla process att vi skulle få bredband. Och jag väntade varje dag, tittade ut genom fönstret. De där kablarna låg där. De var inte nedgrävda. Och kommunen sköt på det. Och sköt på det hela tiden. Men genom att fick, alltså, kablarna behövde komma in. Ja, men de bara låg de där. De bara låg där och liksom hånade mig. Ja. Men jag minns liksom, jag gick första året på gymnasiet. Morsan ringde. Det var en sommardag. Det var fint ute. Det var fredag. Morsan ringde och sa... Nu är det inkopplat. Det funkar. Till din mobil då? Ja, vad hade du för telefon? Jag hade nog en... Nej, jag hade no, ja, Nokia var det. Du satt och spelade Snake på den. Ja, ja, och så säkert. Ringde hon så. Kommer ni ihåg också hur man liksom kunde gå och läsa gamla sms när man hade tråkigt? För det fanns inte så mycket man kunde göra på 3210. Ja, som jag gjorde som tidsfördrag. Ja, exakt. Ja, det gjorde jag också. Ja. Nu hade inte jag... Gud, jag var ju produktplacerare ikväll. Men jag var ju en Ericsson-person då. Jag hade bara Ericsson-mobiler. Men var inte de ganska tråkiga? De hade ju såna här liksom miniräknare-displayer väldigt länge. Jo, fast de fick ju också så här lite ganska coola designer under, ungefär när jag gick i tvåan. Ja, exakt. Ja. De var väldigt bra på produkt och presentera filmer. Tomb Raider hade ju... Ericsson T65. Nej, men jag tror att samtalet kom. Mamma sa, vi har bredband nu. De har kopplat in det. Och jag alltså sprang hem. Men vad var det första tanken att du skulle göra? Spela CS? Ja, såklart. Med låg ping. Ja. Det var som att jag var i The Matrix. Liksom. Jag förstår. Fan vann alla matcher. För att jag hade ju spelat med så här fördröjning. Och blivit bra på det. Ja. Vilket innebär att när fördröjningen var borta. Då var det, liksom, det var som att jag var fan kungen. I mig. Ja. I The Matrix. Ja, jag fattar. Jag var Neo och jag fan, jag var så bra. Och sen öppnades en värld. Nej, men just under den perioden så var det ju, alltså när internet var liksom nytt så kom ju också såna här sidor där man liksom nåddes av världens mörka sidor. Det fanns ju de här, känner ni igen liksom Ogrish? Nej, jag var aldrig där för att jag hängde ju inte så mycket på internet. Jag där. Ville liksom inte se. Jag ville men vad, liksom, vad var grejen med den sidan? Nej, det var fruktansvärda här, saker. Det var fruktansvärda bilder. Det var folk som hade dött i bil och lyckor och sådana grejer. Alltså det var liksom... vidriga saker. Ja, alltså, det så, och så var det var det alltid någon kompis som tyckte det där var så jävla och så bara fan vill du se vad som är kolla bara. För det här är kolla coolt, bara. Liksom. Ja. Och så var det liksom man så här genom alltså men jag klarar liksom riktigt. Vad är det värsta du minns att du liksom har du har sett som har liksom varit det vidrigaste? Jag hade en kompis som ville visa mig det fanns någon jävla avrättningsvideo på någon jävla tjetjensk armé när de skar halsen av någon som han beskrev och jag bara nej, jag tänker inte se det här och han tjatat att han ville visa. Det var ju en snufffilm. Ja, exakt, fast utan porr då. Fast utan porr, ja. Det var liksom, men någon dödades på film liksom. Ja. Så att det var ju liksom min alltså, och i och med det så lärde man ju begreppet att det här är en typ av snufffilm. Får jag bara flika in en grej där? För att det som ändå fortfarande faller som man skulle kunna kalla för snaff fast inte är återigen gjort för porr. Men någon gång jag satt och läste på så här Wikipedia-artiklar, det här är ju senare, jag skulle säga 2010-tal.
Jag vet inte riktigt vad det var jag klickade vidare på, men alltså man läste på Wikipedia och bla bla bla. Och sen så kom det upp sådana grejer att det är ju några människor som ganska spektakulärt har tagit livet av sig i live-tv vid olika tillfällen. Mm. Nu kan jag inte för mitt liv komma ihåg namnet på den här personen, men jag lyckades på något sätt via en artikel, en Wikipedia-artikel, och sen så fanns det då en länk där man kunde se den här videon, att det fanns en amerikansk politiker som då hade blivit så här disgraced, att det var någon form, jag tror det var någon korruptionsskandal, tror jag. Det här är 80-tal någonting. Och då har alltså han kallat till en presskonferens. Och presskonferensen går ut på att... Jag vet exakt, men jag får för mig att det här är svartvita bilder. Nej, det är 80-tal, det är färg. Jag har sett videon. Jag tänker att det är svartvitt. Nej, det är färg. Jag kan garantera att det är färg. För jag kan inte komma ihåg vad han heter just nu. Man kan säkert hitta dem om man googlar och sådär. Men i alla fall, det presskonferensen går ut på är ju typ så här att ja, hej, jag kallar på den här presskonferensen. Och sen går det ju typ till så här att Jocke, vart är Jocke? Ja, just det, där är du, ja. Du ska ha det här kuvertet. Och sen Elias, just det, du ska ha det här. Ja, och sen ska jag ha det här kuvertet. Och sen drar han upp liksom en Magnum-revolver. Och så folk blir så här, vad händer? Och han är, no. Och sen blåser han skallen av sig. Spännande, för exakt det här klippet såg jag också i exakt den här tidiga 00-talsvarvet som vi har varit inne på. Ja, jag har faktiskt sett det lite senare. Jag har sett det 10-tal för mig. Ja. Och jag har inte tänkt på det så mycket förrän nu när du berättade om det. Och jag, för det var ju väldigt spritt. Bud Dwyer hette han. Nu kom namnet. Okay. Bud Dwyer kan man om man vill. Mm. Dwyer, inte Wire utan Dwyer. Mm. Men Bud. Bud. Det var vi inne på tidigt i avsnittet också. Ja, precis. Så, nej, men, så att det är ju, och det är ju en form av någon dör på film. Ja, exakt. Ja, sjukt, det är nog den enda jag har sett också. Någon, så att säga, har det är faktiskt det enda för mig också. Jag har aldrig sett. För att det, folk pratade ju väldigt mycket under... Gud, jag vet inte hur jag ska uttrycka mig utan att låta trivial, men när IS slog igenom, tänkte jag säga. Det var 00-talet. Det är så. Nej, men då pratade ju folk mycket om att det låg ut mycket så här avrättningsfilmer, att de skär huvudet av folk och jada jada och sådär. Och folk hade sett det överallt och det var så lätt att hitta och jada jada jada. Och jag har aldrig sett något sånt där, utan det enda filmklippet i hela mitt liv jag faktiskt har sett där någonting händer, det är det här Dwyer. Det är samma, exakt samma gäller för mig. Som är på något märkligt sätt, när man ser det så är det både obehagligt och en axelryckning. Tycker jag på något sätt. Att det är så här, okej, det här är ju creepy för att han gör det här. Men man och tänker att man precis har sett en människa dö för första gången. Ja, och det är ju obehagligt att säga. Men samtidigt så är det så ospektakulärt på något sätt. För man tänker ju liksom, shit, man ser en film av någon som dör. På ett sätt är det inte så spektakulärt. Men det är klart, det är ju obehagligt för att det är ju det som sker. Man kanske inte kan ta in det riktigt. Nej, jag tror det är väldigt mycket det. Sen var vi ju inte svingamla när vi kom i kontakt med det här. Heller. Nej, alltså jag menar, jag var ju knappa... Vad blir det? Ja, jag hade inte fyllt 30 i alla fall. Nej, jag men det måste... Nej, för fan. Ja, men du... Ja, men jag såg det tidigt 00-tal. Jag kanske var 13-14 år när jag såg det här. Vad sa jag? 10-tal? Nej, det var någon överdrift. Det var nog lite tidigare. Ja, men jag kanske var 25 då. 24-25. Ja. Jag, ska jag gissa. Mellan tummen och pekfingret. Men i alla fall... Kände du att du var klar med din kontakt med Snaff? Mm, jag är klar med min kontakt med Snaff. Det var otroligt att du kom in på det här med den här politikern som sköt sig på en presskonferens. För hos den här snubben som visade mig det här klippet var också genom honom jag hörde det här begreppet första gången. Alltså snuff. Eller snaff som han då uttalade. Det filmades mycket vi hade en kompis som hade en videokamera, för då hade man, då kunde man inte filma med mobiler som vi var inne på. Din Ericsson gick ju inte att ta bilder med, utan man behövde ha en... Nej, man kunde inte ens fota med den. Nej, jag tror inte det. Exakt, ja, en DV-kamera, ja, precis. Med små band, man spelade in på tape helt enkelt. En i vår krets hade en sån och var väldigt noga med att filma saker och ting när det skedde. Och på en av de här uppesittarkvällarna man hade, i en av de videosarna, så hörs den här killen som visade mig det här självmordsklippet, att han bara ropar... Det här Bud Dwyer. Ja, exakt. Ja. Han ropar från fjärran någonting i stil med snuff är porr där man egentligen dödar kvinna. Och det var första gången jag kom i kontakt. Introduktion till begreppet. Det är min introduktion till begreppet. Mm. Att snuff är porr där man egentligen dödar kvinna. Jag
lovar ju inte att det var exakt så här det sades på bandet. Möjligen går det att ta reda på, jag har ju inte det kvar. Men det var i alla fall det tillfället som jag kom i kontakt med första gången. Mm. Ja. Nej, för att helt kort, premissen med filmen som vi pratar med Nicolas Cage är ju att en äldre kvinna... Jävligt spännande premiss. Det är en jättebra premiss, för det är alltså en äldre kvinna, hennes man som då är en sån här samhällspelare, en miljardär. Svinrika liksom. Exakt, han har gått bort och hon har ju då förstås med hans advokat, helt rimligt i det här sammanhanget, gått igenom tillgångarna och sen har man då även gått igenom hans kassaskåp som hon då nämner i scenen med Nicolas Cage, att det kändes lite jobbigt för det är hans privata tillhörigheter. Och inga konstigheter, det fanns lite aktier, det fanns lite checkar och bla bla bla, men det fanns också en filmrulle, en sån här gammal då, en Super 8-film. Och då är ju de då oroliga för att det här då är en så kallad snafffilm, alltså att det skulle vara som en BDSM porrfilm, fast att man då mördar den kvinnliga skådespelaren, eller vad man nu ska kalla det för, den kvinnliga deltagaren. Och hon vill då veta, vad är det här? Mm. Liksom, är det här bara någon weird porr kanske som min man gillade? Eller finns det någon anledning att han har haft det? Och liksom, vem är kvinnan? Har hon blivit mördad? Alltså, vad är det som har hänt? Är det på riktigt? Är det på riktigt liksom, är ju i grund och botten det hon vill veta. Ja. Och Nicolas Cage är då en privatdetektiv och han får det här uppdraget. Mm. Och det är det som är hela premissen. Mm. Ja. Och utan att föregå händelserna tänkte jag säga. Men jag är lite så här att okej, det här är filmen Super 8 med Nicolas Cage. Manuset till filmen är skrivet av manusförfattaren till Seven. Stort plus i kanten. Regissören är Joel Schumacher. Kommer visserligen direkt från Batman-filmerna, men ändå med Grisham-thrillers etc. i bagaget. Castlisten består av Nicolas Cage, Joaquin Phoenix, James Gandolfini, Peter Stormare, Catherine Keener. På pappret låter ju det här... Kanon! Med den här premissen också låter ju det här fantastiskt. Ja, verkligen. Ja. Det kanske man inte vill hävda att det är, skulle jag vilja säga lite Nej. Grann om vi får... Vi, så här, Jakob hade sett den här filmen tidigare. Jag har sett den tidigare, jag absolut. Jag har aldrig sett den tidigare. Jag var helt säker på att jag hade sett inledningen av den här filmen någon gång när den typ var ny och att den började med en boxningsmatch. Men det gör inte den här filmen. Så vad var vet det du var du har fått det därifrån? Kan, känner ni till ja, det här nu, för jag har inte sett den här filmen heller. Men kan det vara så att jag blandar ihop den med filmen Snake Eyes? Ja. Börjar den med en boxningsmatch? Den utspelar sig på en boxningsmatch. Ja, nej, nej, förlåt. Nu är det jag som är dum i huvudet. Den utspelar sig på en is i boxningsmatch. För jag blandade ihop det med Jean-Claude Van Damme-film. Den utspelar sig på en boxningsmatch. Visst gör den, okej. Okay. Ja, då det är en boxningsmatch. Fram tills nu, idag, att Super 8 inleds med en boxningsmatch. Men då är det alltså Snake Eye som gör det, eller hur? Som han gjorde samma år, tror jag. Ja, typ. Eller året innan i alla fall, någonstans. Så att de var ju väldigt nära varandra. Ja, men 98-99. Så det är inte svinkonstigt att jag blandade ihop dem då. Men jag har ju sen den tiden ungefär, för det var då jag såg den, trott att Super 8 inleds med... Ja, men jag tror fan det är... Gud, vi borde kolla upp det här. Snake Eyes, klart. Nej, jag har aldrig sett Snake Eyes, punkt faktiskt. Nej, inte jag heller. Kanske en film för framtiden. Ja, vi får se. Kan det vara. Så, och ursäkta att jag gjorde en konstig paus där förut. Men jag började tänka på, det finns en Jean-Claude Van Damme-film som heter Sudden Death. Okay. Som utspelar sig på en ishockeymatch på, tror jag, Madison Square Garden. Och jag tror att Snake Eyes också är på Madison Square Garden. Ja, en boxningsmatch där, precis. Ja, Madison Square Garden används ju till mycket saker. Exakt. Ja. Har ni varit där? Jag har varit utanför. Jag har ju ändå bott på Manhattan. Humble brag, hashtag. Jag har med, fast på hotell bara. Det är inte riktigt lika coolt kanske. Men jag har varit inne i Madison Square Garden. Det har ju inte och jag. Och på guidad tur håller på att bygga upp scenen. För Madonna ska tydligen spela där under kvällen. Hashtag humble brag. Så är det, ja, precis. Ja, det är ju inte svincoolt att ha varit i en ishockeyarena medan som bygger en scen. Men nu går vi vidare. Anywho. Ja. Nej, men som sagt, på pappret ser det bra ut. För att det här är ju faktiskt en grej som vi alla tre har ljudligt, tänkte jag säga, kanske var att ta i. Men vi har ändå pratat om det här innan vi har sett filmen. Och innan vi började spela in. Att premissen är ju bra.
Ja, den är spännande. När jag gick in på IMDb och kollade upp filmen så hajar man ju till på premissen. Typ någon, jag vet inte vad det står. Jag kan läsa bara. Ja, nej, men absolut. Läs upp det. A private investigator is hired to discover if a snuff film is authentic or not. Ja, det är ju en ganska ovanlig och spännande premiss. Och det man slås av också är att den är ju väldigt mörk med tanke på vad snuff innebär. Ja. Det har vi ju pratat tillräckligt om nu hittills. Ja, det tror jag. Så är det ju ändå spektakulärt mörkt för en film på den här nivån. Absolut. Och sen som vi redan har tagit upp att dels är det här premissen. Manusförfattaren till Seven, regissören till Lost Boys och John Grisham-filmen Klienten med Tommy Lee Jones, som jag älskade när jag var yngre för övrigt. Och som sagt, Nicolas Cage, Joaquin Phoenix, Peter Stormare, James Gandolfini. Men alltså, det låter jättebra. Att ingenting kan gå fel. För att också vilka skådespelare precis vi nämner. Nu nämnde jag henne vid sidan av i och för sig, men Catherine Keener, jättestark skådespelare. James Gandolfini, liksom Tony fucking Soprano. Joaquin Phoenix, en av de bästa skådespelarna. Ja, i alla fall nu levande liksom alltså. Individen absolut. Som finns. Nicolas Cage har folk delade åsikter om. Mm. Men en grej som vi nämnde lite kort när vi såg i filmen. Man är ju en av världens mest intressanta skådespelare. Det är han ju. Och det är faktiskt en grej som vi nämnde kort när vi såg filmen. Att det som folk faktiskt i Hollywood nämner, alltså andra skådespelare, är att ifall man tar bort ur Nicolas Cage filmografi de här grejerna som man tycker att åh vad dålig han är och vad han spelar över. Och bara behålla den här vampyrfilmen andra. Kanske till exempel. Till exempel. Vampire's Kiss, ja, som du tror jag syftar på. Det tror jag med. Men om man liksom raderar dem och bara behåller de prestationerna där folk tycker att fan, här är han bra. För jag kommer inte ihåg vilken, jag tror det kan vara Ethan Hawke som har sagt det här i en intervju någon gång och frågade honom vilken är din favoritskådis. Och han var så här, om du tar bort allting som folk klagar på i Nicolas Cage filmografi och bara behåller det andra, då är han den bästa levande skådespelaren någonsin, typ. Är det inte besvärligt att Ethan Hawke är jättelik namnet på Tom Cruise karaktär i Mission Impossible-filmerna? Ethan Hunt. Ja, det faktumet gör mig alltid väldigt osäker när jag ska nämna båda deras namn om jag i olika sammanhang behöver nämna det här. Så du menar alltså att det skulle vara panik för dig ifall Tom Cruise och Ethan Hawke gör en film ihop? Ja, i alla fall om Ethan Hawke är med i en Mission Impossible-film. Exakt. Då skulle det bli, och fick behålla sitt riktiga namn, då skulle det vara problematiskt för mig. Du menar om han skulle spela Ethan Hawke i en Mission Impossible-film? Ja. Då skulle jag inte må bra. Ethan Hunt has to rescue Ethan Hawke. Ja, precis. From a terrorist plot. Det skulle vara vidrigt. In a world. Ja, just det. Pablo Francesco, va? Fan vad viral han blev av de där jävla trailer-klippen. Pablo Francisco, ja. Kan man inte... Ett uttryck jag tycker är väldigt roligt. På tal om liksom tidigt 2000. Ja, på tal om virala liksom, klipp. Samtidigt som jag fick 2000. Höra talas om snufffilmer så hördes det talas om det var ju Pablo Francesco. Ja. Och det var han den där som sjöng She Bangs på Idol Audition. Och ja, han där, den asiatiska killen. Alltså, det, say, where, where? Det känns som att de tillhör samma kategori någonstans. Ja. Eller han som sjöng Ken Lee. Aha, vad är det? Ni har inte sett det. Det är från typ så här malaysiska Idol. När en person går fram du och menar säger... She Bangs? Nej. Han går fram och säger att I'm gonna sing Ken Lee. Och hela juryn är så här... Vem är Ken Lee? Vad menar han? Och så sjunger han ju Ken Lee, Ken Lee shirabachabachabachu, sjunger personen. Det är alltså Mariah Careys Can't Live. Ja, jag förstår. Men den här personen sjunger Ken Lee och sen låtsasord. Ja, jag förstår. Ja. Förstår. Mm. Men det är också en Numa mannen. Vilken då? Dragostanite. Han som den här ganska överviktiga person som sitter i en väldigt grynig webbkamera och gör Numa Numa dans. Nej, jag kan inte. Det måste vara Star Wars Kid måste vara samma era också. Ja, det var kanske första det stora virala klippet jag någonsin kontakt med. Den har ju inte gjort en pastisch på. Ja, den har jag gjort. Kan ni besöka mitt Instagram-konto? Kan ni se när jag för typ 10 år sedan. Det var inför att Force Awakens skulle ha premiär. Jag blev glad när jag gjorde den. Ja.
när det här manuset cirkulerade i Hollywood, så innan det blev klart att Joel Schumacher skulle göra den här, så var det ju tal om att David Fincher skulle filma den som en naturlig uppföljare till Seven ju. Ja, samma och författare, ju, samma regissör. Exakt, ja, det finns ju väldigt många exempel på när författare och regissörer jobbar tillsammans egentligen hela karriärer. Oh ja, ja. Oh ja. Så det är ju inget ovanligt, så att det känns väl naturligt att göra det på något sätt. Men och sen, Nicolas Cage var ju verkligen en bankable star. Exakt, ja, men när han kom i bilden så var det ju också tal om att Russell Crowe skulle spela huvudrollen. Ja. Och då var ju han väldigt intresserad av att göra den här mörk på riktigt, så att ännu säga. Ännu mörkare till. Ja, och då var det ju tal om att ja, det går, men då kan den inte bli så dyr, för då kan vi inte köra den. Då kommer ju så att säga åldersgränsen att stiga upp i taket och exakt. Då får vi sänka budgeten, för då kan inte lika många se filmen. I den vevan blev det sen då att Nicolas Cage tog över huvudrollen och Joel Schumacher fick sitta i registolen, och då togs också beslutet att ta bort de allra mörkaste bitarna, vilket är lite jävla paradoxalt i en film som ändå handlar om vad den handlar om. Det absolut mörkaste. Nej, men det är det ju, och om man för att sammanfatta lite grann redan nu tänkte jag säga, men är det så pass mörkt att man inte ens kan visa det med åldersgräns 15 år? Nej, det är det ju absolut inte. Det är klart att det här är en typisk åldersgräns 15 år film, men samtidigt för att beröra temat de berör. Mm. Då är vi ju inte i närheten, ärligt talat. Nej, men jag kan ändå så här, jag har svårt att se hur man skulle kunna liksom, om man skulle göra den mörkare, alltså när den berör ämnet som den berör, hur, alltså den skulle liksom knappt gå och visa, alltså så här, nej. För den är ju liksom, nej, men så är den det, rör ju verkligen det absolut, det är ju knappt så att om någon skulle vilja göra en film på ämnet idag, så skulle den ju liksom bli... Det skulle ju inte gå, eller tal. Den skulle ju typ knappt gå. Och hade den gjort, så hade den blivit en sådär... En film som man hör talas om. Mm. Som går på festivaler och folk ställer sig och går. Det skulle liksom inte vara en Hollywood-A-list film. Nej, det skulle liksom vara Lilja Forever-estetik på ja. Exakt. Och det är liksom så här... Och det tror jag hade varit ett krav för att få göra att inte på något vis göra någon slags Hollywood, att inte liksom få använda en underhållnings, alltså jag tror inte att man hade fått göra en underhållningstriller med den här typen av mörka ämnen som fond. Nej, för... Då hade man fått göra, då hade det antingen gör man då en Lilja Forever-film kolsvart diskbänk, Hollywood får inte göra det. Nej, för det är det som är någonstans bisarrt någonstans, ja. att den är liksom paketerad i Hollywood-grammet. Ja, i det sjuka som den ändå berör. Liksom. För att ta upp liksom en tydlig scen som berör det här men ändå inte berör det här, är ju att alltså Nicolas Cage då, karaktär privatdetektiven, han kommer ju till slut, vi behöver inte gå in för mycket på det, men till slut kommer han till Hollywood och han träffar Joaquin Phoenix karaktär som jobbar ju liksom i en porrbutik, de säljer porrböcker, porrfilmer, yada yada. Och han försöker då leta efter den här kvinnan då och se om hon blivit mördad, kan du hjälpa mig att komma till det mörkaste, och sen har de lite scener då där han då tar honom till mörka porrställen så att säga. Precis, men det finns ju en specifik scen då där de liksom berör det fast ändå inte. Och det är ju då att Joaquin Phoenix karaktär Max California, som han heter. Max California, man får anta att det rör sig om någon typ av aliasnamn kanske. Får man ju anta. Men tar då Nicolas Cage karaktär då till något ställe, och han säger ju någonting när de går in där, att ja, men det här är liksom här det mörkaste, här finns det BDSM och här finns det det och här finns det det och här finns det där du inte kan tänka dig typ. Och det som man ändå får en hint av det då är att Nicolas Cage karaktär Tom Wells går fram till ett bord där det sitter någon person och har ungefär som man skulle tänka sig på en musikmässa liksom, att oh, här men skivaffär liksom, ja men ungefär där, liksom, precis, här står det rock på en och här står det jazz på en. Bengans skivaffär, exakt, men här står det kids. Ja då är vi tillbaka till det absolut mörkaste, för då berör vi ju det här, för att han står och det ändå. Vi pratade om tidigare, hade man gjort en film på det här temat så hade det varit liksom Lilja Forever Disc Bank. Man hade aldrig
fått linda in det här i Hollywood glam. Nej, idag. Exakt så. Och det är lite grann där problemet ligger, tror jag. Att de vidrör mörkret, men de är inte i mörkret, så att säga. Och jag menar ju förstås inte att man ska liksom visa allt han gräver i, för att det hade, ärligt talat, hade vi sett den här filmen. Ja. Ja, men det har varit olagligt. Men om vi tre hade suttit och sett den här filmen och de liksom hade gått in på djupet i att åh, det här Nicolas Cage får se. Alltså, det hade ju inte vi pallat. Nej. Alltså, om man hade fått, nej, se. Vi hade ju, det är just vi hade ju inte överlevt det. Det är därför, för jag upplevde alltså när filmen, alltså att den skavde på ett sätt, för att det blev en sån krock. Ja. Att det är liksom Nick Cage och det är Hollywood. Och han står och scrollar i liksom barnporr med en jävla, som är skrivet på en så här maskeringstejp. Exakt. Ja, precis. Men det är så det är så jävla mörkt, ja, för det är ändå Hollywood som vill liksom, ja, någonstans göra peng på det. Exakt, och då blir det så här, då blir det en otroligt konstig krock i det. 99. Ja, men det och blir som sagt, det hade liksom inte gått nu och det, och ja, jag vet inte. Men det är samtidigt där så här, att premissen är på pappret så otroligt spännande och sådär. Men det är liksom, jag tror det är därför man inte riktigt kommer in i det på ett sätt. För att det finns en cynism i det på ett sätt som, ja, är konstig. Exakt. För att om vi får hoppa så långt, jag tycker ärligt talat den här gången att vi inte behöver gå in jättemycket på storyn i sig. Vi har nämnt remissen. Ja, vi behöver inte i detalj gå igenom. Nej, det behöver vi inte, för att liksom, ja, och om vi ska spoila tänkte jag säga, de flesta av er har antingen sett filmen eller så bryr ni er inte, om jag ska vara helt ärlig. Men, ja, men det, vi har pratat om den här tidsgränsen. Ja, men filmen, fan, hur gammal är den här filmen? Den, ja, är från 99. Men antingen har man sett den eller man inte sett den. Då får man spoila. Ja, nej, men han löser ju fallet och hon har ju blivit mördad. Det är ju en riktig snabbfilm. Punkt. Mm. Och det som jag tycker lite grann på ett sätt som är intressant, som sammanfattar, det är inget roligt att prata om alls, men till slut i liksom klimaxen i filmen är ju att han träffar, för att då när den här kvinnan, unga kvinnan blir mördad, då finns det liksom en BDSM-porrskådespelare som har begått själva mordet, som han då letar efter och hittar ju honom till slut. Och han har ju väldigt ofta den här BDSM-masken på sig i filmen, en sån här lädermask, en sån här gimp-mask. Alltså som i Pulp Fiction, som ungefär, i Pulp Fiction är en bring gimp-mask. Out the gimp och så vidare. Precis, och liksom det som är sammanfattningen av så att säga det mänskliga mörkret, som är den enda poängen, skulle jag vilja säga, som finns i filmen, är ju det att när han hittar honom, ja, men de det, slåss. Det är verkligen den enda, det är poängen, enda poängen som finns i filmen. För han hittar och som honom, är typ är värd att lyfta upp den här, ja, form av diskussion här. Exakt, för att han hittar honom, de slåss och sen tvingar han honom till slut att ta av det masken. Och då sliter liksom han av sig masken. Och så ser man ju då på Nicolas Cage skådespeleri att han ser ut att vara i disbelief. Nej, men det är som att de har ju byggt upp, vem är den här jäveln bakom masken? Hur, ja, hur kan ett sånt monster se ut? Nicolas Cage och också då publiken, kan man tänka sig, har ju liksom byggt upp bilden av att det måste vara något fasansfullt, ja, som gömmer sig bakom den här masken. Och så ska ju känslan. Mm. Exakt. Och han skådespelar ju i förvåning, så att säga. Nicolas Cage, alltså, Nicolas när Cage, han ser, ja, nyllet på den här gimpen. I en ganska bra prestation, skulle jag säga, i de sekunderna. Och det som då är det intressanta i filmen är att den här karaktären säger så fort han upplever... När de lyfter på masken så säger alla, men fan, det är ju han i Prison Break. Ja, precis. Exakt. Också 00... talsreferens. Ja. Nej, men hans replik är ju att what did you expect? A monster. Ja. För det är en vanlig, för det är en, jävla det är en, det är en snubbe. Mm. Det är en snubbe. Mm. Och där är det intressanta i filmen att okej, okay, vilka monster är det som gör sånt här? Ja, det är vanligt folk. Mm. Det är snubbar. Mm. Det är dina grannar. Ja, exakt. Kollegor. Det är det som är grejen. Och den poängen i filmen som tematisk diskussion säger filmhistorialäraren här är jätteintressant, men den är ju svag i den här filmen. Ja, tyvärr. Men den blir ju det. Men jag tycker att vänta, får jag pausa bara? Vill du ha en till vitryss? Om du vill! Det jag tycker med det är att, alltså så här, jag fattar vad det är de vill. Mm. Men det är också, jag vet inte om det är för att man har liksom, det är ju inget nytt nu. Nej.
om det var 99 så här. Nu har man ju fått om det är för att folk med internet ja. Deviants och allt möjligt som har avslöjats och att folk är liksom i de lugnaste vatten. Nu har det blivit en sanning. Det liksom man vet ju om ja, det nu. Precis. Ja, men hur exakt det här låg till 99, det vet ju vi faktiskt inte riktigt. Nej, så det var ju lite här för unga för det ganska ja. Nya med att etablera idén om att de här absolut sjukaste pervomördarna. Ja. Ja, nu gjorde du en sån här, vad heter han? Mikael Leijnegard va? När han skulle göra någon grej med Peter Settman där på SVT. Jag vet inte om det är Nej, skitsamma. Ja, nu går vi vidare. Ja. Många som lyssnar förstår vad jag menar. Ja, men det får vi hoppas. Men jag tänker också, det hade ju varit snyggare om de hade låtit den poängen ske av sig själv. Jag menar hade att problem. Det blir lite för övertydligt? Jag hade problem med att han, att personen som skulle symbolisera den här insikten sa att man borde tänka på det. Men det är också så jävla filmiskt, för att det är ju någon scen där, alltså slutstriden så att säga som man kan förvänta sig ske i den här filmen. Vem ska segra? Ibland har Nick övertaget, ibland har monstret övertaget. Ja. Men att när då det här monstret som vi kallar honom för, filmens så att säga Machine kallas ju karaktären. Precis, det är ju hans porrfilmsnamn, det är ju Machine. Ja, ja. Han är ju, sitter ju på Cage på något sätt och står i begrepp att kunna mörda honom. Ja. Men drar den här lilla jävla monologen innan. Ja, för han säger ju liksom att ja, precis, han håller ju en monolog när han fortfarande har masken på sig. Ja, så är han ju ovanpå, för att då har han ju övertaget. Ja, och ska egentligen bara hugga ihjäl. Absolut. Men vill hålla en liten monolog. Ja, och då håller den här monologen. Och då blir det, för den är ganska lång. Ja. Och det är ju en situation där man direkt känner att det här skulle, så här, det här, där man köper inte riktigt. Det nej, för där rör vi oss ju i, för att göra en liten referens i så att säga Bondskurks territorium, att jag måste berätta varför jag gör det. Exakt. För att du har ju den här karaktären någonting om att men folk tror att det jag tycker är sexigt, eller det folk som tycker är sexigt, det är att jag får tortera och jag får slå bara. Nej, det är just när man sticker in kniven i dödsögonblicket, att det är förvåningen att det händer på riktigt. Känner du hur jävla kåt jag är, säger han ju. Och så eller hur jävla hård jag är, säger jag han. Har ingen traumatisk barndom. Det, det säger han ju sen när masken är av. Är det inte samma veva? Nej, för att okay, sen, för jag tänkte så här, för att då börjar jag säga, jag har ingen mamma som slog mig, jag har ingen farfar som våldtog mig och så vidare. I just like it, that's it. Exakt. Det finns inget mer to it. Nej, men först har han ju monologen med masken på om det här att känner du hur hård jag är, det är det här bla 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 när kniven går in och jada jada. Och sen får ju Nick Cage övertaget igen. Ja, just, eller ja, Nick igen, han får övertaget och då han tvingar honom att ta masken. Och då är ju första repliken är det här som jag tycker är poängen då. What did you expect, a monster? Nej, det är bara jag, för det är en vanlig snubbe. Mm. Och då börjar han gå in i det här att om man vill jag ska säga att pappa slog mig, nej. Har mamma tafsat på det? Nej. Det är ingenting. Varför gör jag det här? För att jag gillar det. Mm. Det är liksom, det är allt det är. Jag är en vanlig snubbe som gillar det här. Ja, det finns inget mer till. Nej, för att det är ju det man märker i filmen flera gånger, när Nicolas Cage karaktär, för att det är ju även när han, ska jag ändå säga då, vilket har hänt tidigare i och för sig, men han har faktiskt mördat James Gandolfinis karaktär. James Gandolfini spelar ju då en porrfilmsproducent. Och han frågar ju, för att han, liksom Cage karaktär blir ju några tillfällen så här lite hysterisk, att varför gjorde du det här, varför, och sådär. Och Gandolfini, men vad vill du höra? Vill du höra att det är för att det här, för att det här? Nej, jag fick betalt. Jag fick betalt. Så här, men du fick betalt, varför tittar du då? För att jag kände fört. Och det är ju det är den svaga poängen, återigen en svag poäng, men det är den svaga poängen i filmen. Men det blir ju en spännande koppling då till cynismen. Ja, men exakt, det är det som blir poängen. Och för många liksom gånger i film så vill man förvänta sig att det finns någon form av liksom djupare mening eller någon annan anledning, eller att man går ett steg till för att förklara varför någonting sker. Här är det som att de tar filmen i motsatt riktning. Ja. Nej, det finns inget mer. Den snubben gjorde det för att han fick betalt. Den andra snubben gjorde det inte för att han har några barndomsdrömmar, utan för att han bara gillar det. Ja, och där finns det ju nu. Men det finns också en svaghet i att ha det. Nu har vi en bakvänd kronologi i det här, men det finns ju också en, den här då änkan som anställer
Cage som privatdetektiv att göra det här. Hon har ju en advokat. Svinrik enka. Precis. Lebowski vibe. Exakt. Vi fick alla Lebowski på återkoppling till White Russian. Ja, exakt. Ja. Ja. Ja, men den advokaten som vi också pratade om att i början fick vi den lammen tystna vibbar. Mm. Och den absolut. Och den här, det kan vi komma till. Vi alla simultant, liksom oberoende av varann, ja, tänkte på när lammen tystnade. Ja. Du lyfte den amerikanska hösten på film. Ja. Och inte vilken, man får inte vara var som helst i USA eller då, utan det måste ju vara Connecticut typ. Exakt, ja, ja, precis. Någon slags fyrårstidsplats liksom. Och det finns ingen filmsättning som är bättre än den amerikanska Connecticut-hösten. Precis. Och, som är lammen tystnar. Exakt, och den här advokaten, den här änkans advokat, spelas ju av den skådespelaren som spelar chefspsykiatriken, så att säga, på Hannibal Lecters sjukhus inlåst. Precis, och det här att, som vi sa innan då, att den här Machine, porrfilmskådespelaren, han gör det för att han gillar det. Jag är inget monster, jag bara tycker det här är kul. Porrfilmsproducenten, jag gör det för att jag får betalt. Och sen är det ju då att det som händer innan den här advokaten, när Nicolas Cage frågar, men varför beställer din klient det här? Och då är hans svar, varför? För att han kunde. Mm, exakt, ja. För att han var rik och han kunde. Ja. Och liksom återigen, de försöker på något sätt gå in i den här mänskliga kärnan att du har råd och du kan, du får betalt och du gör det, du tycker det är kul. Och det är ju någonstans det som är poängen, återigen, människans svärta typ så. Mm. Men det är lite svagt. Ja, men det blir ju det. Alltså, jag tror att alla vi tre fattar ju poängen i det. Ja, absolut. Men det blir ju ingen satir. Nej, det är ju inte. Men det är som att de tänkte bara liksom dra av brallorna på den här idén om att allting ska ha en djupare mening. Nu gör vi tvärtom. Ja. Det är bara cynism. Någon gör det för att de gillar det. Och någon annan gör det för att det är betalt. Och någon gör det för att de kan det. För att de har råd. Det finns ingen djupare mening. Nej. Det är som jag tycker inte att ämnet i sig är ointressant. Jag tycker att det är spännande att prata. Mm. Alltså så här med hur en mänsklig mekanismaspekt och så vidare och så vidare. Men jag tycker att det blir... återigen, den här gjordes 99. Då kanske det var något annat. Ja, men exakt. Nu har vi en annan, alltså när vi ser på det nu, exakt, så blir det ju liksom, man kan tänka sig att filmen har åldrats så där. Den har åldrats så där för att vi har en annan blick på det nu. Mm. Så nu blir det ju, nu skulle den här filmen egentligen sättas i relation till Hollywood och dess cynism och vad de gör pengar på. Absolut. Alltså, därför den i det här med Hollywood glam kring det mörkaste. Ja, precis. Så det är liksom den funktionen den borde ha nu. Mm. Och det är den funktionen skulle få nu. Om den togs upp för diskussion igen. Så nu blir den ju ganska så här, det blir lite platt och... Ja, det blir ju det. Och jag tror att egentligen det mest... Ja, men som vi nämnde tidigare om att det finns ju åsikter om Nicolas Cage. Mm. Ärligt talat. Och han spelar ju ofta över. Och man tycker att det är så mycket. Och det är The Bees till exempel, om jag får göra den Wicker Man-referensen. Mm. Men det jag tror att vi alla tre faktiskt kände är att han är så nedtonad i den här filmen. Och ganska närvarande och ganska bra. Ja, absolut. Mm. Tror jag att vi alla kände. Det går inte att tala om Nicolas Cage som någon form av dålig skådespelare. Och han har ju själv motiverat liksom sina i vissa filmer. Vampyrfilmen till exempel, som är det största exemplet på när han verkligen tar ut svängarna. Att han ska göra en ny vampyrfilm nu. Ja, jag har sett det. Finns Renfield. Ja, exakt. Ja. Det kanske skulle vara någonting. Jag tror inte den är mer spännande än den som man gjorde på 90-talet. Nej, för där, alltså uppenbarligen om man ser trailern är ju mer i överspelar-mode. Exakt. Bland annat att hans introduktionsscen, eller i alla fall i trailern är det hans introduktionsscen, att han liksom flyger upp i luften och säger I am Count Dracula. Ja, men det är ju en film som hör till eran av den självmedvetna Nicolas Cage. Ja, exakt. Där han ger det som fansen förväntar sig. Ja, Vampire's Kiss testar en sak på riktigt. Ja. Och där har han ju också pratat om att han tyckte att skådespeleriet... Och då var han ju inte känd, vill jag komma i tillägga. Nej, absolut inte. Men att han upplevde att skådespeleriet hade stått still väldigt länge. Det är samma grej hela tiden. Nu måste vi liksom ta det här framåt. Ja. Och kan börja testa nytt helt enkelt. Fast där måste jag, om vi ska
återgå till Nicolas Cage, vad vi sa innan det här med att det är Ethan Hawke som sa det här i en intervju. Men det är ju inte den enda personen, det är ju flertalet regissörer, producenter, författare, skådespelare av båda könen i Hollywood har ju just nämnt att de här rollerna som, där man gärna vill håna Nicolas Cage, om man plockar bort alla dem, vi låtsas att de inte finns och sen fokuserar vi på de som finns kvar. National Treasure typ eller? Nej, utan det tillhör ju de man gärna vill ta bort. Fast det är han inte överdriven. Det är, fast det är han jämfört med vissa andra filmer. Men om man då bara behåller de här andra filmerna. Okej, okay, Face Off. Till viss del i och för sig. Men då är det ju väldigt många skådespelare, regissörer, producenter som hävdar att han är det bästa vi har. Bara det att i 80% av sin karriär har han gjort det här överspelet som är lätt att göra memes av, som är lätt att håna. Men de andra 20%, då är han bara fantastisk. Och det finns en poäng i det, kan jag tycka. Undrar om de menar att han är det mest intressanta vi har. Ja, fast han är ju intressant. För att han är ju liksom spännande. Jo, men när han är nedtonad, som nu, som i Leaving Las Vegas, som i Racing Arizona. Vad heter den när han är någon ambulans? Bringing Out the Dead. Ja, exakt. Ja. Vad heter den på svenska? Den hette Bringing Out the Dead bara. Jaha, den hade den översattes aldrig. Martin Scorsese-filmen. Men tar man bara upp de här grejerna, då är han ju objektivt jättebra. Jo, men den är inte det bästa som finns. Nej, det är det inte. För att då är det ju nästan så att hans... Det kan ju vara genialt av honom att vara usel ofta. Mm. Och spela över ofta. Så att när han... Att han har något att kontrastera övrig skådespelarinsats med. Så att i relation till de här jävla galenskapsprestationerna han gör så framstår han som riktigt jävla bra. Så det kanske, tänk om det är liksom en genomtänkt metod han har. Att vara, han liksom maxar barometern på sitt eget skådespel stundtals. Så att när han liksom spelar nedtonat så är det liksom som att folk bara shit, han kan ju. Nej, men jag tror vilken att... jävla skådis han är. Fast han egentligen bara liksom är ju ändå, han spelar ju, alltså det han gör i den här filmen, rent alltså så här. Ja, man sitter ju på när man ska se en film med Nicolas Cage. Ja, exakt. Jag sa ju det ganska tidigt så här, att jag känner mig liksom, det är nervös. Ja, precis, för man vet för inte när han kommer över spelet. Ja, när ska han liksom flippa, när ska han göra The Rock? Mm. När ska han liksom vara Wicker Man? Och den liksom inte, då blir man liksom på helspänn. Mm. Samtidigt, det är den senaste filmen jag såg med honom, det var ju den här Pig liksom. Då spelar han ju också en väldigt... Som inte jag har sett. Nej, men då är han ju bra. Mm. Men då är det ju för att man hela tiden relaterar till det han tidigare gjort. Det är ju liksom när man tänker på det, så är det genialt av honom att göra så. För att om då, det är så han har tänkt. Nej, det är det ju säkert inte. Men jag undrar om det är psykologiskt är så man tänker kring honom. Ja, att det är väldigt få skådespelare man har sett flippa på den nivån. Vilket gör att när han spelar liksom normal så för det är ju samma sak. Jävla. Vi har ju pratat om det förut med Jean-Claude Van Damme. Ja, exakt. När han gör den här JCVD. När han helt plötsligt är inledande monolog. Ja, och det är liksom den typen, den typen av skådespelarinsatser har man ju ärligt talat sett från andra. Och man säger bara, vilken jävla ot. Men då är det ju bara att han är överraskande bra. Man utgår ju ifrån de referenserna man har av skådespelare. Ja. För liksom om man, om man ska vara for reals nu. Så liksom, det han gjorde i den här filmen, det är ju bra. Ja. Men det är ju inget så här... Det är, inte det är ju relation till vad han har gjort innan bra. Ja, och även om att om vi i huvudet nu ersätter Nicolas Cage med Harrison Ford. Eller Russell Crowe. Eller Russell Crowe. Eller som precis. Det skulle vara från början. Bruce Willis såg jag också på IMDb som vi pratade om i början, där Chakalen-grejen. Tydligen också påtänkt för huvudrollen. Och då blir man ju så här att det hade ju inte varit jätteannorlunda på ett sätt. Nej, men det sagt så älskar jag att han finns. Ja. Nicolas Cage, för att jag är jätteglad av den här nya filmen Renfield till exempel. Ja, när han ska få spel, då får vi vara med om när han spelar galet och är liksom Nick Cage när han är på det humöret. För har någon av er sett, för jag såg ju ganska så nyligen på
någon av de filmkanaler jag har hemma, jag vågar inte säga vilken. Inte för att jag inte vill göra produktplacering, utan för att jag inte kommer ihåg. Men han gjorde en film ganska nyligen som heter någonting... Han spelar sig själv eller? Nej, inte den, för den har jag inte sett. Gud, jag kan faktiskt inte komma ihåg vad den här filmen heter. Men premissen är typ Knowing. Att... nej, det är mycket är senare. Nej, nej, det här är ju en ny film. Ah, alltså 2021-2022. Jag tycker Knowing känns lite ny. Är det när han är på ett jävla nöjesfält? Eller? Ja, exakt. Ja, den. Att han får liksom... Fan, han får motorstopp i någon stad. Och folket i staden är typ att du kan väl jobba av pengarna här. Och då är det någon form av förbannat... Alltså som i förhäxat då. Nöjesfält. Ja, precis. Där det liksom är att det bor spöken av seriemördare i alla attraktionerna. Alltså i den här Bamse-figuren är besatt av en seriemördare. Liksom att det är på den nivån. Vad var min poäng med det här nu igen? Återigen är man ganska nedtonad där. Men alltså det som är, han har ju pratat om det här. Han kallar ju sin skådespelarteknik i någon intervju för många år sedan, så hade ni döpt den till Nouveau Shamanic. Hur ska man översätta det till svenska? Alltså ny shamanism eller modern shamanism. Jaha, jaha. Och han har väl menat någonstans som att han åkallar att okej, förr i världen, alltså för flera hundra år sedan, så var skådespeleri stort och det var och liksom nå sista raden och jag är Hamlet och jag dör. Och sen vart det Marlon Brando och naturligt. Och han försöker gå tillbaka till den gamla stilen, är väl det han menar på något sätt. Att liksom, att det är det som är det moderna. Att jag går tillbaka till en stil som... Lägerelds-teater. Exakt. Ja, ja, men faktiskt. Jag tror att det är en ganska bra översättning, Elias, på riktigt. Lägerelds-teater. Ja. Ja. Att det är så han tänker på det. För han har ju, vet jag, har jag sett intervjuer, har ju uppriktigt pratat om att skriva liksom en lärobok i sin skådespelarteknik. Ja, den ser vi fram emot. Men om vi ska summera filmen här lite hastigt. Va? Vi måste prata om en grej som vi alla stannar upp i ofta. Det var ju ljudläggningen. Soundtrack. Ja, just det. Ja. Som är obegripligt. Ja, man det är ser, faktiskt det är helt liksom... Ja, det är verkligen... Ja, men första gången vi verkligen reagerar på det är att han har då flugit ifrån den nordamerikanska östkusten, någonstans New York, Connecticut, någonting. Ja, där det är vanlig höst. Till exakt. Där det är sommar. Där det är när lammen tystnar höst. Ja, precis, ja. Och han flyger då till, är det väldigt tydligt då, porrdistrikten i Hollywood, Kalifornien. Ja. Men soundtracket antyder att han har landat i typ Marocko. Ja, exakt. Det är någon sån här liksom... Ljudet berättar att vi är i fjärran land. Ja. Vi är inte kvar på amerikansk soil. Nej. Vilket är obegripligt, för de är ju det. Det är extremt obegripligt. Ja, men vi tog ju exempel på scener, det är typ när Jason Bourne landar med Herculesplan i Jemen eller någonting. Jordaniens flygplats. Eller när James Bond Precis, han är i Algeriet. Slår ner i Alger. Ja, exakt. Då är det den här typen av musik. Inte när Nicolas Cage landar i Hollywood. Nej, och knallar runt där på... Nej, för det är lite trummor. Det är någon form av instrument som jag inte vill beskriva som stråkinstrument, med någonting. Och sen har vi då mänskliga röster som är typ... Ja, det är svårt. Men det är väl liksom svårt att förstå. Alltså, för uppenbarligen, alltså allt som är med i filmen har ju någon form av tanke och betydelse. Men det går ju inte att förstå vad de vill säga med just Nej, det. Exakt. Nej, exakt. Ljudvalet är obegripligt. Ja, det är det. Nej, men, precis. Så är det. Och jag tror att sammanfattningsvis, ärligt talat, hur skulle vi sammanfatta filmen Superman med Nicolas Cage? Ja. Med en jävla axelryckning. Ja, verkligen. En extrem axelryckning. Nej, men så här. Mm. Ja, nej men, okej. Okay. Jag hade ju inte sett den. Inte jag heller. Jag trodde att den började med boxningsmatch, men den var tydligen en jävla snake eyes. Men Jakob hade ju sett den ett par gånger. Så någonstans ligger ju ansvaret på dig att du borde liksom berätta för oss vad fan det här, vad vi skulle... Det är länge sedan jag såg det, Elias. Du kan inte lägga allt det här på mig. Nej, men skämt åsido, så var, jag kände, jag fick lite panik när det liksom började,
när det blev så himla mörkt allting och man kände liksom för vad vår podd är någonstans. Hur ska vi liksom gräva i det här? Fast det ändå inte tillräckligt mörkt på ett annat sätt. Nej, ja, och sen... men också hur filmen var uppbyggd, att den är långsam. Jättelångsam är den. Vi hoppades ju att den nu kan inte vara långt kvar, och då hade vi inte ens sett halva filmen. Nej, alltså första gången som vi var tvungna att ta, ursäkta om jag avslöjar en industrihemlighet här, kära lyssnare, men vi tog en liten kisspaus. Gjorde vi. Fan att du sa det. Och då kände vi att ja, men vi har sett drygt hälften av filmen nu. Vi hade sett knappt 40 minuter vid det fallet. Ja, precis. Och då hade vi ändå... Och det är en 2 timmars film vi pratar om. Exakt, ja. Det är inte en 5 timmars film. Utan tidigt börjar den stampa vatten. Och Gud, man blir förvånad över hur... Vad lite de egentligen har hunnit fram i plotten när det har gått så fruktansvärt lång tid av filmen. För det här vi pratade om tidigare, liksom just det att han hämnas på James Gandolfinis porrproducent karaktär. Han slåss med den här BDSM-mördarkaraktären. Det är ju bokstavligt talat, ingen överdrift, kära lyssnare, det är bokstavligt talat inom de sista 15 minuterna absolut, av en 2 timmars film. Absolut. Så att allting mellan sekunderna 00:00 fram till en timme och 45 minuter av en 2 timmars film är uppbyggnad. Och de sista 15 minuterna är det hemden. Det måste vara att man var inte lika beroende av att folk skulle hänga kvar som i någon slags streaming age där man kan byta, utan då var det ju på den här tiden, så när man satte på en film så såg man ju klart den. Ja. Oavsett om man tyckte den var dålig eller inte. Men det är någon form av misslyckande ändå att ha en sån jävla bra premiss och inte känna att man ändå blir nyfiken. Jag var ändå så här, jag tycker mig ändå hänga med längre än vad ni gjorde. Jag upplevde att ni checkade ut tidigare än vad jag var ändå lite mer sug. När Jocke började gå fram och liksom trycka på spelaren för att se hur lång tid det var kvar, så var jag ändå lite fortfarande. Och där var ju inte jag heller då, men jag har ju sett den innan. Ja, precis. Så jag var ändå lite mer intresserad fortfarande. Och jag vet inte om det var för att Jocke var besviken för att det liksom inte var Grona Boll och Kalle Stropp. Nej, men mina förväntningar var höga. Nu är det något väldigt speciellt. Det är inte så jävla ofta man kollar på 90-talsfilm längre. Nej. Och jag tror det var också för att man i början blev så jävla glad över att det var den här hösten. Jag blev så jävla glad över att alla bitar fanns på plats. Det var en amerikansk höst som är den bästa settingen någonsin. Det såg ut som film gjorde när man började titta på film när man var liten, när man gick på tv. Och det är alltså, nu är jag i min barndom. Men och om man säger det första 15 minuterna anslaget. Jättebra. Ser när lammen tystnar. Jag älskar att vara i miljön. Ja. Men sen så tvärdör det. För att den står och stampar. Nej, men det förvaltades inte. Nej, men återigen, premissen är kanon. Och de förvaltar det inte så bra. De gör tyvärr inte. De berättar någonting som går ganska fort att säga. Men de väljer att göra det extremt utdraget. Och då blir det oengagerat. Och det finns inget tempo i många scener, saknar helt framåt driv. Nej, och jag tror att också att det som gör att idag för oss tre som ändå är på något plan någon form av filmnördar gör det till en besvikelse är just det att det är manusförfattaren till Seven, det är en begåvad filmregissör, det är Nicolas Cage, det är bra Joaquin Phoenix, det är James Gandolfini, det är Peter Stormare, det är Catherine Keener. Allting ser jättebra ut. Budskapet egentligen superstarkt, men helheten extremt platt. Plattare än en våffla. Det är otroligt oengagerande. Det är nästan det är aldrig spännande det. Och man släpper väldigt snabbt. Och ärligt talat är det tråkigt att det är så. Det är sorgligt faktiskt. Det är faktiskt jättetråkigt för, att allt finns pappret, där. På pappret skulle det här vara en Oscarsvinnande film. Det är motsatsen film. Till Blues Brothers. Som ni kan lyssna i vårt tredje avsnitt, tror jag. Ja, du tänker om. Så, ja. Ja, när vi pratar när om Blues filmen gjorde så borde det vara en katastrof. Ja, när Blues Brothers på pappret är en absolut katastrof och borde inte få bli gjord. Två SNL-skådisar som inte är så kända. Ja, exakt. Som har skrivit ett manus. Som tänker vi göra en film av blues. Som aldrig har skrivit manus tidigare någonsin till en långfilm. Nej. Gör som tänker film. Att vi ska göra en film om blues. Exakt, ja. Som skriver den här utan att ha någon som helst kunskap om med dramaturgi. Med en okänd regissör. Exakt, ja.
gör den här filmen som egentligen inte borde funka på papper och som egentligen inte borde funka egentligen överhuvudtaget, men på något jävla sätt så blev det ett unikt stycke film, ja, som är älskvärt och sevärt. Här är det tvärtom. På pappret ser det ut som en av tidernas 90-talets mest tongivande film. Men vad händer? Det blir en axelryckning. Ja. Jaha, när fan ska den här ta slut? Nu går vi vidare i livet. Eller snarare, om jag får vara lite hårdare än vad du faktiskt, nästan. Jag ser att du kanske inte riktigt kommer hålla med mig, Elias. Men du sa att när ska den ta slut? Jag känner nästan lite grann, när ska den börja? Ja, förstår ni vad jag menar? Ja, jag förstår. Ja. För att det håller ju ändå inte när vi säger att anslaget var bra. För den börjar ju bra. Jo, fast anslaget är ju så kort. Och det som jag kom på, som jag sa till er någon gång, att i mitten av filmen så fick jag en flashback att, ja just det, den här scenen kommer ju. Och det är ju den här What Did You Expect A Monster. Mm. Och det som jag varit så förvånad över, att när du börjar resa dig upp och att, åh, hur långt är du kvar? Och det är så här att, ja men vänta nu, filmen är 2 timmar. Och du rör på muspekaren och vi ser att det har gått en timme och 20 minuter. Och jag vet då att via storymässigt... Då är det inte första gången jag rör muspekaren. Nej, men då i alla fall. Kanske tredje. Och jag vet ändå att vi inte är i närheten av att vara i den här What Did You Expect A Monster-scenen. Och då jag väntar så här, men vänta nu, det är mindre än 40 minuter kvar. Mm. Hur går det här ihop? Jag försöker tänka på hur de skulle kunna göra det mer fängslande. Men jag tänker, alltså så här, de hade de här kanonskådisarna med. Mm. För det är bra skådespelare, ja, det vill jag tillägga. Det är ju, och de gör ju insatser som är liksom, ja, ingen, ja, ingen var ju dålig. Nej. Men det var ju vi liksom skiter så här, inte på någon skådespelare, nej, vill jag tillägga. Det var bra liksom så. Men jag tänker, om man så här, då jämför med varför tycker vi att Seven är så bra, liksom, där är ju också premissen väldigt, alltså jättebra, den liksom dödssynderna. Premissen den, är liksom, tydligare också. Den alltså, är tydlig, visst. Ja, men den kanske men saknar... Men det går fortare, kanske, tror jag. Ja, alltså, den finns en framåtrörelse som den här saknar. Men det finns också såna här spektakulära scener som ja, sätter sig. Exakt, och det ja, finns såna här... Den här röda, utsvultna liket, ja, som liket, vaknar. Den enorma, feta... Som har skärt bort köttkupongerna på. Ja, och så vidare. Men, fast jag tror att grejen med Seven, som återigen samma författare som vi har nämnt några gånger nu, men där är ju anslaget starkt att, precis vad du är inne på, Elias, att det första som händer är att de hittar det här frosserioffret. Mm. Och den scenen i sig är stark. Mm. Och sen så kommer det helt plötsligt att okej, okay, och sen efter det är det lite pratscener med Brad Pitt och Morgan Freeman. Men sen plötsligt kommer den här greed-scenen då, advokaten som är brutalt mördad. Och scenen bygger på, och det bygger på, och det bygger på, och storyn går framåt. Mm, exakt. Men här är det lite grann att vi har fått premissen. Och det slängs in plot points här. Det slänger in plot points. Ja, vilket här, inte sker här. Nej. Här är en långsam... Det är, fan, här, det är ju mannen på taket. Ja, för att här är lite fast grann... utan att den är rolig ibland. Nej, men för att här är att Bolin. De första... den saknar en Bolin-scen. Ja, ja. Nej, men här är det att de första 15 minuterna... Och man är på taket, avsnittet kan ni ju lyssna på. Det är ja, kanske vårt 56 eller någonting. Oj, sånt där. Så gå bort lite. Nej, det är senare. Det är ja, senare. Det kanske är. Ja. Men vi, lyssna gärna på det. Vi drack öl då med. Man är på taket, spelar vi fram hos dig. Nej, men alltså här är ju som sagt att i Seven, det byggs upp, det byggs upp, det byggs upp. Det är intressant, de 7 dödshundarna, etc. Här är det att de första 15-20 minuterna har vi premissen. Och sen så står det still fram till klimaxen. Men jag tror också att de är fan bakbundna av att det är så jävla mörkt material. Ja, de kan liksom inte göra, alltså med dödssynderna, då har de varit en premiss. Liksom, det här är grundbulten, vi kör dödssynderna här. Och det kan vi liksom på ett roligt sätt, eller roligt, men på ett intressant och spännande sätt gestalta på film. Vi kan, alltså grundbulten i den här filmen går inte att visa. Snufffilm med liksom, och de liksom rör sig liksom den mörkaste delen av porren.
Vi kan liksom inte visa sånt. Nej, men ska du hollywoodifiera det så går det inte. Ja, och liksom jag säger inte att det är det man vill se, men nej, det är nej. Liksom så här, det är svårt. Ja, men det blir begränsande för dem. Ja, de liksom men sen så hade slår fast, krokben ja, på sig men själva. Inte bara därför som filmen går i slow nej. Motion. Man hade kunnat byggt en tätare thriller ändå. Man ja, men visst, men det är liksom ja. Så här. Men, alltså, om man tänker, det finns, det måste väl ändå ett visst så här, tempo och så vidare att det är problem. Ja. Men med återigen med källmaterialet, eller liksom premissen så, och alla komponenter som finns med, så det är ju ingen slump att fan man aldrig... Det är ju, jag tror inte, alltså jag hade typ aldrig hört talas om den här filmen. Nej. Och på pappret, alltså så här, det skulle kunna liksom på pappret resultera i ikoniska scener som man liksom som ploppar upp på Instagram-feeden ja, då och då. Alltså, ja, så what's in the box, men det gör inte. Ja, what's in the box-scener. Nej, de har ju absolut ingen what's in the box. Vilket de försöker få med masken och så vidare. Ja, ja. Men det är också nej, det handlar om uppbyggnad och så vidare liksom ja. Så de inte gör på samma vis. Nej, men så är det ju bara så att som en, alltså tyvärr är det ju så som en sammanfattning att ser man premissen, man ser rolllistan, man ser regissör, man ser författare, så blir tyvärr, vilket är tråkigt att säga, men sammanfattningen är en besvikelse. Det är en axelryckning. Absolut. Mm. Så är det. Den är väldigt lång, eller den är ungefär dubbelt, alltså den är ju inte så lång. Nej, men den känns så... dubbelt så lång som den är. Exakt. Och nej, som sagt var, en axelryckning. Tyvärr. Mm. Ja, superhot om Nicolas Cage. Vi har knappt nämnt det, men svensk flagg med Peter Stormare är med. Nästa gång som vi dockar i en cineastisk hamn så kommer det finnas en viss svensk flagg. Och det är inte Peter Stormare. Men nästa gång så kommer det låta ungefär så här. Alltså Max von Sydow bland annat i Flash Gordon som Queen har gjort musik till bland annat. Det ska bli skit. Jag har aldrig sett den här filmen. Det är en film som man har känt till i hela sitt liv. Man minns hur det gick trailers på tv och så vidare för att den skulle visas på TV4 eller TV3 eller vad det nu kan ha varit. Det ska bli skitkul att se den här filmen. Max von Sydow, James Bond i Timothy Dalton. Exakt, ja. Är ju med. Det ska bli väldigt kul att se den här filmen. Queen musik. Jag har inte sett den, tror jag, i sin helhet. När du var barn. När jag var barn såg jag den. Var barn för mig också. Så att den ligger där och puttrar. Mm, jag kan exakt. Ha sett hela. Jag vet inte. Men titta liksom på trailern och känn ändå. Det går inte att inte bli sugen nej. På att se det här. För det ser helt spektakulärt ut. För ni måste, kära lyssnare, komma ihåg. You're so hot. Teaching me. Och vilken sprit Joakim bjuder på då. Ja, det får vi se. Det får vi se då. Men ni är i alla fall väldigt välkomna tillbaka och vi vill tacka så mycket för att ni har lyssnat den här gången och hoppas stort att tack. Ni trycker på play även nästa gång det dyker upp ett avsnitt från Filmad Färjan. Ha det fint så länge hörni. Ha det fantastiskt. Vi älskar er som lyssnar. Stort tack för den här gången. Hej! Hej! Vi har tittat på den här med, vad heter det, Niklas Superman, Super 12 Niklas Cage som är, med Patrik Ersgård. Han är typ polis. Eller är det inte polis? Nej, en porrpolis. Han ska leta någon som har en porrpolis.
just det, han letar efter en porr. Han letar efter porr. Ja, för det är någon tant, någon gammal kärring som vill ha porr. Hon, titta, hon har hittat en gammal perrulle i någon skåp där hemma, en gubbe, en coola vippen. Så undrar hon så här, vem har gjort den här porrfilmen, undrar hon. Vem är upphovsmannen? Måste få veta så, vem är upphovsmannen. För jag är tjej i den här filmen, va? Som kanske coola vippen. Eller kanske inte. Men det vill hon veta, tanten. Va? Ja, ja. Så ringer till Nicke. Fråga, kan du, lever hon? Kan du leta rätt på en tjej för mig? Jag tror jag är lite påverkad på riktigt. Okej, nu kör vi på. Jag försöker köra på riktigt.